mindre grupper än mig då. Way. Golf Echo Fox. Där small det upp. Oj. Framför oss. Kille i terrängen, vänster flyr. Jag har tappat ett hjul. Kanonen riktar ut högerkorv och hittar något på den. Taget. Första bil Fox har tappat ett hjul. Vi tar eld. Vi tar eld. Fortsätt om ni kan, fortsätt om ni kan. Taget, vi fortsätter. Varsågod. Bil 2 trycker vidare. Tryck vidare till säkra mark, sen kommer ni tillbaka. Jag vänder helt eller? Vad gör det? De skjuter bakifrån oss du. På, ser du byggnaden där? Ja, jag sitter och kollar. 90. Från byggnaden? Jag kör rakt mot den här nu, klockan 11-12 någonting. Han skjuter från andra våningen där. Fox bakom. Ja, halt, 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 halt. Utslagen, vi står och tar elda mitt i skiten. De skjuter bakifrån oss. Går färdriktning. Kom. Vi ska rulla i 1-2 km. K-fett bakom med 8. Det behöver lite hjälp här va? Ja, de kom. 60 grader från vår markering. De är i fåningshus, konstruktionshus, kom. Här kommer vår back. Se hur många däck saknar vi nu i detta fallet. Så. Ta ännu eld. Ja. Jag lägger mig. Jag tror att jag har. Från Fox, Fox tar fortsatt eld samma riktning. Samtliga däck på bilen utslag. Klarsätt. Vi har Friendly som går mot byggnaden. Okej. Okay. Jag tror jag håller med. Bil 2 har gjort en taktisk fastkörning i höjd med fåren. Skulle behöva någon form av hjälp att bärga. Kom. Tanken att vi ska sitta upp i Fox Golfs bilar. Kommer även en lastbil tror jag. Som kommer ta upp de som inte ryms. Vi är rakt bakom i den bil. Svar jag sitter upp i Echo Golfsbilar så gott det går, annars lastbil. Slut kom. Har ni gjort avsittning från bilen då som är höger om väg? Svar mig. Ni kan göra. Jag skyttar i riktning 50-60. Vad sa du nu? 50-60 är friendly stamp. Ja, men det är friendly stamp nu. Vi tog elda ifrån tidigare. Okej. De som rullade in över krönet där, vet du,
började ju bara öppna på våra friendlies vi hade inne i huset. Mm-hmm. Jävla stolle. Det är ingen kommunikation. De säger ju inte att de går in där.